Hej och välkommen till en ny vlogg. Nu var det ju ganska länge sedan som jag tog upp kameran och filmade. Och det har sina förklarligheter så att säga. Nej, men jag har absolut inte haft ett sug till att ta upp kameran. Och då har det blivit att jag har valt att inte göra det, för då kom det ändå inte att bli bra. För att nummer ett, Rex har varit skadad, som en del redan vet. Och jag har väl typ känt att min hjärna har tagit lite stryk för att jag har kört lite hårt igen. Som sagt, jag var ju sjukskriven i vintras på grund av utmattning. Friskskrev mig själv för att få börja med studierna. Och nu börjar jag känna att plugga på heltid, jobba på två olika jobb utemellanåt. Och hinna med att rida andra hästar, rida min egen, rida... Alltså, you name it. Det har tagit lite för mycket energi. Jag har tagit ett ganska stort beslut i mitt liv just nu. Ni kommer få höra det sen. Jag lovar. Det känns bra. Det känns som att livet kanske håller på att ordna upp sig lite igen. Och som sagt så... Rex är på bättringsvägen. Vi har återbesök om 3 veckor tror jag. Då ska jag åka ner och kolla om muskeln har blivit bättre. Som ni kanske har hört på mina vloggar så har han ju väst en hel del. Alltså han låter ganska mycket när jag rider. Och jag har alltid tänkt att ja, men det är säkert struppipning. Men alla veterinärer som jag har pratat med har sagt att det bara, nej, men du behöver inte oroa dig. Blir han inte trött så behöver du inte operera eller kolla det där. Så jag bara, nej men okej, då struntar vi det. Men nu när vi har gjort gastroskopi och sådär, så har det ju visat sig att han har ju en förlamad, eller halva strupplocket är ju förlamat. Så att vi ska göra ett ridprov och kolla om det kanske blir en operation. Så att, där är vi just nu. Men jag tänker så här. Jag ska packa min banan. Nice! Mhm, alltså de var inte små, kolla, de var lika stor som skal. Kim, ska du med till stallet? Ja, det är klart. Ja, vi kör en helt vanlig stallvagn. We got our windows down, driving down the 405, sing along to the radio. We're gonna make it someday, nothing's gonna get in our way. We will be the biggest band in town. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Quit my job, never wanna have no boss. I just wanna play my rock and roll like they do on the radio. Tommy's got brand new drums, and I still have my old guitar. And John said this next song's gonna be real good, if you know what I mean. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage, headline on a Saturday night. Ja, du har hans hönnät.
gör Jon? Jag måste ju få visa er en jättefin vinst som jag vann hos en tävling hos Johanna Lassnack. Alltså, look at that rycklåda. Jag ska öppna den. Nu har jag ju fyllt på den med lite mer grejer. Nu kommer jag visa grejer. Jag har köpt tejp som ni har sett på Rex. Och så fick jag en massa borstar i vinsten. Och så har jag fyllt på med mina favoriter från min sponsor. Bland annat. Alltså hur fint. Ja, den här. Och den är väl lite skitig, men tänk att det är typ som antistatspray. Hur bra som helst. Eller hur, Rex? Nöjd. Now my wheels in motion and my windows open. Delen med kort svans är att det går väldigt snabbt att borsta den. Skitigare än skitigast. Jag måste verkligen tvätta den. Men det är skit. En annan dag. Det här är kläftekanen. Min gorilla-podd eller vad det heter. Jag blir så himla dålig. Alltså det är typ en som bara viksig. Fundera på om man ska få ha lite fluffskydd idag. Jag har mina från Veredus. Säger ni Veredus eller Verdus? Klura på det. Ni får jättegärna kommentera. Okej, det är jättesvårt att kommentera. Alltså, hjärnan tänker inte till. Skitsamma, jag ska ha de skydden. When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. When we got older, we tried to stay in touch, but we had to move on. Life ran away from us. If I could go back, be 17 again, yeah I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do.
wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. Tipsar verkligen om den. Antistatsspray. Som är, alltså gör att hästarna inte blir lika statiska. Typ med täcken och sånt. Superbra. Tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen. Och jag hoppas inte att du är lika länge till nästa gång. Eller? Vad säger du, Kim? Oj, puss. Puss. Vi ses i nästa vlogg. Ha det så bra. Hejdå!